kvittrade och storken slog med vingarna och klapprade med näbbet. Han känner igen mig, sa Orm. Det är samma stork. Och nu tyckte mig att det var igår vi sist talades vid, han och jag. Därpå gick det genom en stängselgrind, Orm sa. Stäng grinden väl, ty mormin tar det illa när fåren slipper ut och kvällsmaten blir sämre när hon är arg. Hundar började skälla och det stod husfolk spanande i dörren när den alkades gården. En kvinna trängde sig fram mellan männen och kom emot dem. Det var Åsa. Hon var blek, men såg eljest lika rask ut som förr. Nu är jag här igen, sa Orm. Orm, sa hon, och hennes röst skalv. Därpå tillade hon. Gud har hört mig, fast det dröjt länge. Han börjar få många att höra på nu för tiden, sa Orm. Men det var oväntat att du blivit kristen. Jag har varit ensam, sa Åsa, men nu är allt väl. Har dina karar seglat ut redan, frågade Orm. Jag har inga kvar, sa hon. Odd blev borta året efter dig och Toste dog för 3 år sedan, samma vinter som den stora kreatursjukan gick. Men jag kunde leva sedan jag lärt mig det kristnas sanning, ty jag visste att du skulle komma tillbaka för mina böners skull. Det finns mycket att tala om, sa Orm, men det vore bra med mat först. Det säger mina män, men kvinnan är utländsk och inte min. Åsa sa att Orm nu var gårdens herre och att alla hans vänner var hennes, och de blev undfängnade på bästa sätt. Hon hade tårar i ögonen när hon kom med sådan mat som hon visste att Orm tyckte bäst om. Det fanns mycket att berätta så att det räckte för många kvällar. Men ingenting blev sagt om hur Toke vunnit sin kvinna, ty Orm ville inte grumla sin moders glädje strax vid hemkomsten. Åsa tyckte genast om Toke och skötte hans sönderhuggna hand med stor omsorg så att den snart började läkas. Och mot Mira var hon moderlig och öm, fast inte kunde talas vid mycket, och berömde hennes skönhet och hennes svarta hår. Hon tyckte att det var skadat Orm och hans sällskap inte ville tacka Gud samman med henne för den lyckliga hemkomsten. Men hon var allt för glad för att bli misslynt för den saken och sa att både Orm och de andra skulle förstå bättre när de nådde mognare ålder. Orm kände sig i början smått främmande för Åsa i hennes glädje och blidhet. Och först på 6:e dagen fick han höra hennes skarptunga att vara ut mot pigorna och tyckte att hon började bli sig lik igen. Det var fredligt mellan Orm och Toke och ingenting blev sagt om Ylva. När det berättade för Åsa om vad det varit med om sedan Kroks utfärd kände Orm den gamla vänskapen för Toke och hade mycket att säga till hans beröm. Men när han kom att tänka på Ylva förändrades hans sinnelag och åsynen av Toke och hans kvinna var då det som minst kunde ge honom glädje. Mira blev nu skönare för varje dag och skrattade och sjöng. Hon och Toke trivde så bra med varandra att det märkte föga av andras bekymmer. Åsa tyckte att de borde få vackra barn tillsammans och Mira log soligt och sa att de gjorde vad de kunde till den sakens främjande. Åsa sa att hon nu tänkte se sig om efter en hustru åt Orm så fort som möjligt, men Orm svarade med mörk min att brådska inte vara av nöden. Som det nu blivit kunde Toke inte fortsätta hem till sjöss när kung Harald låg vid Skanör. Han beslöt att färdas landvägen till Lister, ensam med kvinnan. Tyrapp stannade hos Orm och köpte hästar till färden. Tidigt en morgon gav det sig av. Sedan är mycket tackat Åsa för gästfriheten och Orm följde dem en bit för att visa dem rätta avtagsvägen. Här skiljas vi nu, sa Orm. Och god resa kan jag önska dig. Men det som kommer därefter är svårt att spå gott om. Ty kung Harald kommer att leta efter dig var du än finns. Det är vårt öde, sa Toke, att inte ha någon lycka med kungar, fast vi är lika saktmodiga som andra. Almansor, kung Sven och kung Harald, det har slutat på samma sätt för oss med dem alla. Och den som brakte dem våra huvuden skulle bli rikt lönad. Men jag ska likväl försöka ta vara på mitt. Därmed skildes det åt. Toke och Mira red österut och försvann bland träden. Och Orm red tillbaka till gården för att berätta för Åsa om den ofärd som hängde över den från kung Haralds vrede. Andra avdelningen i kung Ethelreds rike. 1.
om den strid som stod vid Mälden och vad därav kom. 1. Den våren timrades många skepp längs Nordens kuster och kölar kärades som länge legat torra. Vikar och sund spydde flottor med kungar och deras vrede ombord. Och den sommaren rådde stor oro på haven. Styrbjörn rodde tidigt uppåt Östersjön med många skepp, med manskap från Jomsborg, Bornholm och Skåne, och höll in i Mälaren, kom till slätten vid Uppsala där det blev slag mellan honom och kung Erik. Där föll han strax i början av striden, och det sades att han föll skrattande. Ty när han såg svearnas härsmakt rycka fram, fylkad på gammaldags sätt, bak hästhuden som buros högt på stänger, och med kung Erik själv i en gammal helig oxvagn i fylkingens mitt, kastade han huvudet bakåt och brast i stort skratt. Och därvid kom ett spjut mellan skägg och sköldrand och tog honom i halsen. Då bröts modet hos hans män och somliga flydde genast, och där vann kung Erik en stor seger. Sedan kom kung Sven Treskägg ned mellan de danska öarna med skepp från Fyn och Jutland för att fånga kung Harald, där denne satt och räknade sillpengar i Skanör. Ty kung Sven var nu alltför trött på att hans fader aldrig ville dö. Men kung Harald kom undan till Bornholm, fick skepp samlade där, och mellan dessa båda blev det skarpa strider tills kung Harald sårad flydde till Jomsborg. Då rådde split i många trakter av danaväldet. De somliga höll med kung Harald, andra med kung Sven, andra ville främja sin egen lycka när landet låg herrelöst mellan stridande kungar. Men när sommaren stod i sitt flor kom kung Erik av Uppsala seglande med större härsmakt än svearna på länge satt i sjön och drev framför sig kvarlevorna av Styrbjörns flotta som legat plundrande längs hans kuster för att hämnas sin herres fall. Han ville hämnas både på kung Harald och kung Sven för det bistånd det skänkt Styrbjörn. Och för många tycktes det föga lönt att motstå den som övervunnit Styrbjörn och som nu började kallas Segercell. Han följde efter kung Sven när denne drog sig tillbaka till öarna och Jutland och satt in egna jarlar där han kom. Det spordes nu snart att kung Harald som landslös flykting dött av sina sår i Jomsborg, sviken av den lycka som alltid följt honom tidigare. Men mellan de båda andra fortsatte kampen. Kung Erik hade överhand, men kung Sven stod envist emot. Det sades att kungsgården i Gällinge stundom var i den enes hand, stundom i den andres. Men det hölls för troligast att kung Sven var den som kommit först i kung Haralds silverkistor. I Skåne satt stormän som hade ringa lust att blanda sig i allt detta och helst ville låta kungarna göra upp sinsemellan på egen hand för att själva syssla med ting som lönar sig bättre. Bland dessa var Torkel Höge som ogärna ville vara kung Svens man och än mindre ville finna sig att sitta med minskad makt under kung Erik. Han skickade bud bland hövdingar och storbönder att han tänkte segla utrikes till Friesland och England om han finge gott följe. Många var med på detta förslag, ty Torkel var en omtyckt hövding och hans lycka hölls för att vara god sedan han kommit med livet från Görungavåg. Härrelösa män från Styrbjörns härfärd som undgått kung Erik slöt sig också till honom och snart låg han med 22 skepp i sundet vid Ven men tyckte sig ännu knappt stark nog att segla ut. En som där slöt sig till honom var Röde Orm, Tostes son, från Kullen med ett stort och väl bemannat skepp. Honom kände Torkel från julgillet hos kung Harald och hälsade honom med glädje. Det hade fort blivit så för Orm att han långleddes vid att sitta hemma och styra med kor och drängar. Och det hade varit svårt för honom att trivas lång tid samman med Åsa, fast hon alltid ville honom väl. För henne var han alltjämt endast en halvvuxen pojke och hon låg ständigt över honom med goda råd, liksom om han haft föga förstånd på egen hand. Det nyttade inte stort att låta henne höra att han sedan länge var van att bestämma både för egen del och andras. Och hennes iver att få honom kristnad och gift hade inte gjort hans trivsel bättre. Budskapet om kung Haralds frånfälle hade varit en stor lättnad för dem båda. Ty när Åsa först fått höra hur det hängde ihop med Toke och hans kvinna hade hon gripits av ängslan och tyckte att det borde sälja gården och flytta till hennes fäderne arv upp i skogarna vid Smålandsgränsen för att så vara tryggare för kung Haralds arm.
Den här ängslan hade tagit slut med kung Harald, men sina tankar på Ylva hade Orm inte kunnat bli kvitt. Och av dem vållades hans värsta bekymmer. Han undrade ofta hur hon hade det efter kung Haralds död, om kung Sven nu styrde för henne för att ge bort henne åt någon av sina bärsärkar, eller om hon fallit i svearnas hand, vilket inte syntes honom bättre. Med kung Sven som sin ovän visste han ingen utväg att återfinna henne, och minst så länge ofred rådde kring öarna. Han hade inte sagt något om Ylva till Åsa för att slippa allt onyttigt prat som då kunde väntas. Men därav blev hans vinning inte stor, ty Åsa visste fler ungmör i bygden som kunde passa för honom, och deras mödrar hade samma tanke som hon och kom på besök med sina döttrar och förevisade dem nytvättade och med röd silketråd i flätorna. De kom villigt och satt högbarmade i klirrande smycken och tittade stort på honom i smyg. Men Orms iver förblev omärklig. Ingen liknade Ylva eller var lättlynt och munvig som hon. Och Åsa började snart bli otålig och tyckte att själve Odd knappt varit värd att göra till lags. Och därför, när budet kommit att Torkel ämnade sig utrikes på manstarkt företag, hade Orm inte brytt sig mycket om Åsas tårar, utan genast skaffat sig ett gott skepp och bådat män i bygden. Alla visste att han var en vittfaren man och haft gott om guld med sig hem, och han hade därför inte svårt att få utvalt skeppsfolk. Han sa till Åsa att han knappt skulle bli borta så länge denna gång som den förra, och därefter skulle han slå sig i ro och bli bonde på allvar. Åsa grät och sa att hon inte kunde leva i sån sorg och övergivenhet. Men Orm sa att hon skulle leva bra mycket längre än han och hjälpa till med att rita hans barnbarn. Då grät hon ännu värre, och därmed skildes det och Orm seglade till Torkel. Medan nu Torkel ännu låg kvar och väntade på vind kom en flotta på 28 skepp roende upp söderifrån, och på märken och skeppstevar syntes det att det var svear. Det var lugnt väder, gott för strid, och båda parter gjorde sig färdiga. Men Torkel ropade över till främlingarna och sa vem han var och att han ville tala med deras hövding. Det var under två jämngoda hövdingar. Den ena hette Justein och var från Uppland. Den andra hette Gudmund och var östgöte. De hade kommit för att hjälpa kung Erik att plundra i Danmark, och de frågade Torkel vad mer han ville veta. Om vi slåss, sa Torkel, blir det föga vinst för den som vinner och stor skada på folk för oss alla, om det också är troligt att det blir jag som får överhand. Vi har 5 skepp mer än du, sa den nykomna. Mitt folk är utvilat och har nyss ätit sitt morgonmål, sa Torkel. Men era män är trötta av rodd, och då går det sämre både med spjut och svärd. Men vi kunde göra på annat sätt som blev till nytta för oss alla. Ty det finns ställen där plundring lönar sig bättre än i Danmark. Vi har kommit för att hjälpa kung Erik, sa upplänningen. Det må så vara, sa Torkel. Och slåss jag med er blir jag lika god hjälp för kung Sven. Men om vi inte slåss utan seglar ut tillsammans där mycket finns att vinna, då har vi gjort lika mycket för våra kungar som om vi hugger varandra här. Ty då är vi borta alla, och likväl är det då den skillnaden att vi är kvar i livet med rikedomar framför oss. Du lägger dina ord väl, sa Gudmund, och det finns förstånd i det du säger, och det kunde vara värt att vi talas vid närmare om detta. Er båda har jag hört omtalas som stora hövdingar och ärliga män, sa Torkel, och därför är jag inte rädd för svek om vi möts till samtal. Jag känner din broder Sigvalde, sa Justein, men jag hör sägas av många att du, Torkel, inte är som han. Det blev nu uppgjort att vi skulle mötas på ön till samtal på strandbredden nedanför branten, i skeppens åsyn. Justein och Gudmund med 3 män var i följe, och Torkel med 5, alla med svärd men utan kastvapen. Så blev det, och från skeppen såg man hur det till en början stod ett stycke från varandra med sina män tätt bakom sig. Därpå lät Torkel bära omkring öl, jämte fläsk och bröd, och snart sågs det sitta samman och talas vid förtroligt. Ju mera Justein och Gudmund besinnade sig på Torkels förslag, desto bättre syntes det dem. Och Gudmund var snart med på saken. Justein höll emot i början och sa att kung Erik hade ett svårt lynne mot dem som visade honom ohörsamhet. Men Torkel hade mycket att säga om de goda tiderna för sjöfarare i västerled. Och Gudmund tyckte
att det var tids nog att oroa sig för kung Eriks lynne när därav gjordes behov. Det kom nu överens om hur makten och styret skulle vara under resan och hur bytet skulle delas mellan dem så att inga träter måtte uppstå. Och Gudmund sa att fläsket och talandet gav god törst, prisade Torkels öl. Torkel skakade på huvudet och sa att det visserligen var det bästa han hade att bjuda på nu, men dock ingenting mot ölet i England där det yppersta maltkornet fanns. Och Justen fick hålla med om att det landet var värt att besöka. Därpå tog de varandra i hand på att göra följe och hålla ord, och när de återkommit ombord slaktades 3 får över hövdingaskeppens bogar till offer åt havsfolket för väderlycka och god färd. Hela flottan var väl tillfreds med det som beslutas, och Torkels anseende, som redan var stort bland hans män, ökades än mera av den klokhet han här visat. Det kom ännu några skepp till Torkel, skånska och halländska, och när det blev tjänlig vind seglade flottan och stad 55 segel stark och plundrade den hösten i Frisland och vintrade där. Orm hörde sig för hos Torkel och andra om de visste vad som blivit av kung Haralds hushåll. Några hade hört sägas att Gällinge brunnit, andra att biskop Poppo hade stillat havet med salmer och kommit undan till sjös, fast kung Sven gärna velat fånga honom. Men ingen visste någonting om kungens kvinnor. 2. I England hade det åter börjat bli som det fordom varit i Lodbroks söners tid sedan kung Ethelred kommit till väldet. Efter det han nått vuxna år och själv tagit styret hade han snart blivit känd som den villrådige eller den rådlöse, och sjöfarande nordmän flockades glada kring hans kuster för att hjälpa honom att göra skäl för namnet. Till en början kom det endast i små följen och drev oss snart undan. Ty när vårdkasarna tänts längs kuster där det stod fram var snart goda uppbåd framme och högs med dem över breda sköldar. Men kung Ethelred gäspade vid sitt bord och påbjöd böner mot nordmännen och låg flitigt med sina stormäns kvinnor och röt vredgat i sin kammare när det spordes att de långa skeppen kom tillbaka trots bönerna. Han lyssnade trött till många råd, klagade över sin myckna möda och visste inte stort mer att göra. Då tätnade flockarna och kom allt oftare tills uppbåden började räcka dåligt till, och nu nådde stundom större följen ett gott stycke in i landet och kom krokiga under sitt byte tillbaka till sina skepp. Och ett rykte gick ut som blev hört av många att i fetma och silver gick inte ett rike upp mot kung Ethelreds fördristiga sjöfarare som kom manstarka. Det var nu länge sedan England plundrades annat än längs kusterna. Ännu hade ingen stor flotta kommit, och inga hövdingar hade ännu lärt sig att lyfta danagäld i mynta silver ur kung Ethelreds kistor. Men i nådens år 991 var den stunden kommen, och ingenting skulle därefter fattas i läraktighet så länge kung Ethelred fanns kvar för att betala. Strax efter påsk det året, som var kung Ethelreds 5:e år som myndig konung, tändes vårdkasarna längs Kents kust. Människorna spanade bleka i morgongryningen utåt havet och sprang för att gömma vad de kunde och driva sin boskap till skogs, sticka sig undan i gömslen samman med den. Och bud redo allt vad hästar kunde springa för att säga kung Ethelred och hans jarlar att den största flotta som setts på många år nu kommit upp längs kusten och att hedningarna redan börjat vada i land. När uppbåden hunnit samlas förmådde de ingenting uträtta mot främlingarna som strövade i starka hopar och plundrade och drev samman vad de fann i nejden. Det blev stor skräck för att det nu skulle dra in åt landet, så att ärkebiskopen i Canterbury for och stad till kungen för att få hjälp för sin stad. Men sedan främlingarna en tid gjort som de ville i kusttrakten och bragt till sina skepp det som syntes de värt att taga vara på, seglade de åter bort och upp längs kusten. Därpå landade de hos östsaxarna och gjorde på samma sätt hos dem. Kung Ethelred och hans ärkebiskop som heter Sigerik påbjöd nu längre böner än någonsin förr. Och när det snart fick höra att hedningarna, efter att ha skövlat en del byar, återstuckit till havs, lät de utdela skänker till de präster som bett flitigast och drödde sig nu vara denna hemsökelse kvitt. Strax därpå rodde nordmännen in mot staden Mälden, tätt vid mynningen av floden Panta, och lägrade sig på en ö mellan 2 flodarmar,
och räddade sig att anfalla staden. Östsaxarnas jarl hette Birtnuth. Han var ryktbar i landet, högvuxen än andra och en stolt och orädd man. Han hade fått ett starkt uppbåd samman och kom nu emot dem för att försöka med annat än böner. Och nådde Melden och drog förbi staden fram mot deras läger tills endast flodarmarna skilde de båda herrarna. Men det var nu svårt för honom att komma åt nordmännen bak floden och lika svårt för dem att komma åt honom. Tidvattnet kom in och fyllde flodarmen till bredden. Den var inte bredare än att kastspjut och tillrop kunde växlas, men inte ett mera såg ut att kunna ske, och herrarna stod i väntan mot varandra i spelande vårveder. En herold ur Torkel Höges följe, en talekunnig man, steg fram till vattenbredden och lyfte sin sköld och ropade över vattnet. Mig har orädda sjöfarare sänt fram för att säga detta. Gen oss silver och guld så ger vi er fred. Ni är rikare än vi, och det är bättre för er att köpa fred med skatter än att möta sådana som vi med spjut och svärd. Är ni rika nog, då behöver vi inte döda varandra. Och när ni köpt er fria och vunnit fred för er själva och för släkt och gårdar och allt som är ert, då blir vi era vänner och går till våra skepp med lösepenningen och seglar bort härifrån och håller vad vi lovat. Men Birtnuth själv steg fram, skakade sitt spjut och ropade tillbaka. Lyssnen, sjörövare, till vårt svar. Detta är det skatter vi vill ge er. Spjutens uddar och vassa svärd. Det vore illa om icke en jarl som jag, Birtnuth, Birthelms son med ett rykte utan fläck, skulle värna mitt land och min konungs. Mellan oss ska skipas endast med udd och ägg. Och hårt får ni hugga innan ni finner annat här. Där stod de mot varandra tills tidvattnet vände och började rinna utåt. Då ropade åter vikingarnas herald över floden. Nu har vi stått sysslolösa länge nog. Kom över till oss, då ger vi stridsplats här. Eller skänk oss plats på er strand, så kommer vi över dit. För jarl Birtnuth tedde det sig oklokt att vada över, till flodvattnet rann kallt och hans män kunde bli stela av kyla och tyngda i sina härkläder. Likväl var han ivrig att komma till strid innan hans män började känna trötthet och hunger. Därför ropade han till svar. Nu skänker jag er plats här. Kom genast över till strid. Gud alenas kan veta vem av oss som ska behålla fältet. Och så säger Birtnuth skald som var med i striden och kom undan med livet. Skeppsmännens härsmakt räddes ej veta. Blodulvar vadade väst över Panta. Fram över flodens glimmande vatten burade lindesköldar i land. Birtnuths män stod som en häck av sköldar och han hade sagt till dem att först slunga sina spjut och sedan gå fram med svärden och driva hedningarna baklänges i floden. Men nordmännen fylkade sig snabbt längs flodbredden allt eftersom de kom upp varje skeppsbesättning i flock och höjde därpå härrop och löpte fram med sina skeppshövdingar främst. Det fick över sig svärmar av spjut som kom många att falla och bli liggande, men kom snabbt fram tills det var sköld mot sköld med fienden. Det blev nu ett hårt huggande och med stort larm, och till höger och till vänster blev nordmännen hejdade och trängda. Men Torkel Höge och de två skeppshövdingar som var honom närmast, Orm var den ene och den andra var Faravid Svensson, en ryktbar hövding från Själland, som kung Harald dömt fredlös i hela Danavälde och som varit med Styrbjörn vid Fyris, kom mot Birtnuths egen sköldborg och fick den bruten. Torkel ropade sina män att fälla den höge mannen med silverhjälm så vore segern deras. Och där blev nu den skarpaste striden och trångt med armbågsrummet för småvuxet folk. Faravid bröt sig fram och fällde den man som bar Birtnuths märke och högg mot Birtnuth och sårade honom. Men föll själv i samma stund med ett spjut genom skägget. Nu föll män tätt av det främsta på båda sidor och Orms lant mot en tappad sköld som var halkig av blod föll framstup över en man som han just dräpt. Han fick ett slag av en stridsklubb över nacken när han föll och täcktes genast av sköldar som det närmaste av hans män slängde över honom för att freda hans rygg. När han kvicknade till, återkom på benen, hjälpt av Rapp, hade striden flyttat sig och nordmännen hade överhand. Birtnuth hade fallit och många av hans män var på flykt. Men andra hade slutit sig samman i en ring och var kringrända och stred och alltjämt.
Torkel ropade till dem över stridslarmet att han ville skänka dem livet om de kastade sina vapen, men de ropade tillbaka ur deras krets. Bättre må vi måtta och hårdare hugga och med dristigare mod ju färre vi blir. Det fortsatte tills de låg där alla samman med många motståndare kring sin herres lik. Deras mannamod blev mycket prisat bland nordmännen. Men denna strid vid Mälden, 3 veckor före pingst i detta år 991, var ett stort nederlag för kung Æthelred och ett olycksöde för hans rike. Och vid omkring låg nu landet öppet för främlingarnas framfärd. 3. Nordmännen begravde sina döda och drack för dem och för segern. De lämnade ut bytnads lik åt sorgsnas sändebud som kom för att hämta det till kristlig begravning och skickade bud till Mälden och andra städer om brandskatt och lösepenning som hastigt skulle betalas till värre tings undslippande. De gladdes vid tanken på de rikedomar som de redan räknade för sina och greps av vrede när dagar gick utan att någon kom med underkastelse och mynt. Då rodde de upp mot Mälden och satte eld på pålverket vid flodsidan, stormade staden och skövlade den och sörjde därpå över att mycket brunnit upp och föga blivit kvar till utskiftande. De beslöt att fara varligare med elden framdeles, ty det var silver som var deras åtrå, inte förödelse där silvret kom bort. Och de gjorde nu sin flit med att samla in hästar från hela nejden för att snabbt komma omkring till trakter där det var oväntade. Snart red flockar ut åt alla håll och hade mycket med sig tillbaka till lägret. Och skräcken var nu så stor i landet att det efter Bytnoth inte fanns någon hövding som ville möta dem i strid. Fångar sa att kung Æthelred satt blek bak murar och mumlade samman med präster och inte visste någon råd. I kyrkan i Mälden som var av sten fanns människor kvar som flytt upp i tornet vid stormningen. Både präster och kvinnor och andra som dragit upp stegarna efter sig så att ingen kunde komma åt dem. Det ansågs bland nordmännen att en mängd skatter förts upp i tornet och mycket försöktes för att få ned människorna därifrån och komma åt vad de haft med sig dit. Men varken med eld eller vapen kunde någonting göras och det i tornet hade mat och dryck med sig och sjöng salmer och syntes vara vid gott mod. När nordmännen kom in till tornet för att tala sig till rätta med dem och få dem att komma ner och lämna ut sina skatter, hävde de ner stenar, förbannelser och orenlighet över deras huvuden och gladdes högt när någon blev träffad. Alla bland nordmännen var överens om att stenkyrkor och deras torn var bland det mest förtretliga man kunde råka ut för. Justen, som var en hård gammal man och mycket sniken efter skatter, sa att han inte visste annat än ett som kunde hjälpa. Man borde samla ihop fångar framför kyrkan och drepa dem en efter en tills det där uppe gav med sig inför denna syn. Några höll med honom, ty han hade stort anseende för klokhet, men Gudmund och Torkel tyckte att detta vore föga krigarlikt och ville inte vara med om saken. Hellre, sa Torkel, borde man försöka med list. Han kände gott till präster och visste hur man skulle bete sig mot dem för att få som man ville. Han lät ta loss ett stort kors som fanns över altaret i kyrkan. 2 män bar det framför honom och han ställde sig nedanför tornet och ropade upp att han behövde präster till det sårades vård samt ännu mera för att själv få undervisning i den kristna läran. Han hade på sistone börjat känna stark längtan efter detta, sa han, och han ville handla mot dem som han redan vore kristen och låta alla i tornet gå oskadda till liv och läm. När han hunnit så långt kom en sten från tornet och träffade hans sköldarm uppe vid axeln så att han slog som kull med armen bräckt. De båda männen släppte korset och hjälpte honom undan och folket uppe i tornet hördes jubla belåtenhet. Justen, som stod och såg på, drog på munnen och sa att det inte alltid var så enkelt med krigslister som vad tanklösa unga män kunde inbilla sig. Alla Torkels män greps av raseri vid att deras hövding kommit till skada och pilar sköts tätt mot tornets gluggar. Men detta gjorde ingen nytta och ställningen tedde sig brydsam. Orm sa att han i sydlandet stundom sett Almansors folk röka ut kristna ur kyrktorn. Och detta blev genast försökt. Ved och våt halm hopades både inne i kyrkan och kring tornet och tändes på. Men tornet var högt och en blåst drev undan det mesta av röken. Och slutligen tröttnade alla och beslöt att ge sig till tåls tills svälten skulle börja kännas hos dem där uppe.
Torkel var bedrövad över sin misslyckade list och rädd att få höra stickord om den saken. Dessutom var det illa, sa han, att han nu inte kunde rida ut på en tid med det andra utan fick sitta kvar i Mälden och vakta lägret. Och han ville att läkekunniga män skulle komma och se på hans skada. Orm kom också till honom där han satt vid en eld och drack varmt öl med den bräckta armen hängande. Och många tummade på armen, men ingen kunde bli klok på hur den bäst borde spjälas. Torkel grinade illa vid tummandet och sa att det nu fick vara nog med läkekonst och att det skulle binda upp hans arm så gott det ville gå, med spjälor eller utan. Och nu har det blivit sant, som jag sa till han, att en präst är vad jag bäst behöver. Du präster förstår sig på sådant som detta. Orm nickade och sa att präster var ypperliga läkare. Efter julgillet hos kung Harald, när han haft en långt svårare skada än Torkel nu, hade han botats av en präst, och han kunde behövt en nu också, lika väl som Torkel, sa han. Till smällen han fått i skallen av en skudd klubba vållade honom alltjämt plåga, så att han stundom trodde att någonting gått i tu in i huvudet. Jag håller dig för att vara den klokaste av alla mina skeppshövdingar, sa Torkel när de var ensamma, och även för den bästa krigaren sedan fara vidfallit. Men det är likväl tydligt att du är en som lätt blir modstulen när något tar vid, även om kanske skadan inte är svår. Det är så med mig, sa Orm, att jag är en man som förlorat min lycka. Förr var min lycka god och jag kom oskadd igenom mer än de flesta och hade framgång i allt. Men sedan jag kom hem från Sydlandet har allt gått mig emot, så att jag blivit av med min guldkedja, min fästmö och den man som jag trivdes bäst med. Och i strid har det blivit så att jag nu knappt kan dra svärdet utan att komma till skada. Och när jag ger råd om att röka ut ett kyrktorn så lyckas inte ens det. Torkel tyckte att han sett värre olycksmän än Orm, men Orm skakade på huvudet och lät sitt skeppsfolk föras på plundring av rapp och blev kvar hos Torkel i staden och satt gärna för sig själv och tänkte på sina sorger. En morgon ringdes det länge i klockorna i tornet och folket där sjöng flitigt psalmer så att män ropade upp och frågade vad det väsnades för. Det hade nu inte kvar flera stenar där uppe att kasta ner på hedningarna, men det ropade till svar att det nu var pingst och att detta var deras glädjedag. Alla häpnade vid detta svar och några frågade vad de hade att glädjas åt och hur de hade det ställt med kött och öl. De svarade att de fick vara som de kunde med sånt. Det gladdes likväl emedan Kristus var i himlen och skulle hjälpa dem. Torkels män stekte feta får över eldarna och stekoset låg mot tornet där alla var hungriga. Männen ropade till dem att bära sig åt som vettigt folk och komma ner och smaka på steken. Men det bryddes inte om detta och började snart sjunga på nytt. Torkel och Orm satt och åt tillsammans och lyssnade till sjungandet från tornet. De sjunger hesare än vanligt, sa Torkel. Det börjar bli torra i halsen. Då kan det inte dröja länge innan de kommer ner om deras dricka är slut. Ja, det är värre än jag, och ändå sjunger de, sa Orm och betraktade sorg med hit. Biskoparna är gamla och rider sakta, men de är snart här och vad de nu vill oss är inte lätt att förstå. De sa sig komma med fred från sin herre, men det är ju vi som bestämmer när fred ska bli och inte han. Det kan vara att de vill lära oss kristendom, men det blir inte mycket tid för oss att höra på med så god plundring överallt. Torkel blev glad och sa att präster var han bäst behövde just nu för att få sin arm tillsedd, och Orm ville också gärna tala med en präst om sitt dåliga huvud. Men deras rätta ärende är kanske att friköpa fångar och folket upp i tornet, trodde Torkel. Biskoparna red in en stund därefter. De var vördnadsvärda män med stavar och hettor och med stort följe, förridare och präster, hovmästare, munskänkar och spelmän, och det lyste Guds frid över alla de mötte. Torkels män, så många som var i stan, kom för att begapa dem, men somliga av dem skyggade när biskoparna lyfte sin hand mot dem, och folket i tornet brast ut i höga skrik vid deras åsyn och började ringa i sina klockor på nytt. Torkel och Gudmund visade dem all gästfrihet, och sedan de fått vila sig och tackat Gud för lycklig resa framförde de sitt ärende. Den av biskoparna som såg ut att vara den äldste och som kallades biskop av Sankt Edmunds grav tog till orda inför Torkel och Gudmund och andra som kommit för att höra på.
Han sa att tiderna var onda och att det för Kristus och hans kyrka var en sorg att människorna inte förstod att leva fridsamt med varandra i fördragsamhet och kärlek. Dock var det nu här i England så lyckligt ställt att landet hade en konung som älskade freden av allt sitt hjärta, trots sin stora makt och de legioner av härmän han kunde kalla samman, och som hellre ville vinna sina fienders tillgivenhet än förgöra dem med svärd. Konung Ethelred betraktade nordmännen såsom ivriga unga män utan lärare, okunniga om sitt eget bästa. Och efter att ha lyssnat till visa rådgivare hade han därför funnit det riktigt att denna gång inte gå fram med stränghet utan istället vägleda med mild förmaning. Därför hade han nu skickat ut sina sändebud för att se till hur de edla hövdingarna från Nordlandet och deras män måtte kunna ställas till freds och förmås att övergiva sina farliga vägar. Vad konung Ethelred önskade var detta, att de skulle gå till sina skepp igen och lämna hans kuster och stanna hemma i sitt eget land i frid och lycka. Och för att göra det lättare för dem och vinna deras vänskap för all tid ville han ge dem sådana skänker att de alla skulle fyllas av glädje och tacksamhet. Måhända skulle därav deras hjärtan uppmjukas så att de lärde sig att älska Guds lag och Kristi evangelium. Då skulle i sanning den gode konung Ethelreds glädje bliva stor och hans kärlek till dem skulle ytterligare ökas. Biskopen var böjd av ålder och tandlös och få begrepp vad han sa, men hans ord tolkades av en kunnig präst i hans följe och alla som stod lyssnande såg på varandra vid ett sådant budskap. Gudmund satt på ett ölfat, drucken och nöjd och gned ett litet guldkors för att få det blankt. När han förstod vad biskopen sagt började han vagga fram och tillbaka av belåtenhet. Han ropade till Torkel att denne fick svara på så vackert tal. Torkel tog höviskt till orda och sa att vad det du hört förvisso var värt att begrunda. I Danavälde hade redan konung Ethelred stort rykte, men det ville nu synas som om han vore ännu bättre än vad man kunde tro, och hans avsikt att ge dem skänker stämde gott överens med vad de själva från början tänkt sig. Ty vi sa till Jarl Bytnoth när vi talades vid över floden att ni i detta land är rika och att vi fattiga sjöfarare ville bli era vänner om ni delade mer av era skatter. Nu är det gott att höra att konung Ethelred själv tänker på samma sätt, och så rik och mäktig som han är och full av vishet kommer han säkerligen att visa sig rundhänt. Hur mycket han tänker ge oss har vi ännu inte fått höra, men det behövs mycket för att fylla oss med glädje, ty vi är nu av tungsint stam, och det blir bäst att allt gives oss i guld och myntat silver, ty på så sätt blir det lättast att räkna och lättast för oss att få hem. Och tills allt blir färdigt vill vi sitta ostörda här och ta för oss i nejden vad vi behöver till uppehälle och trivsel. Men det finns en som har lika mycket att bestämma i detta som Gudmund och jag, och det är Justein. Han är på plundring med några män, och tills han återvänt får vi vänta med att besluta om hur stor gåvan bör vara. Men ett vill jag veta genast, och det är om någon läkekunnig präst finns i ett följe. Jag har denna skadade arm som behöver plåstras. Den andra biskopen svarade att det hade med sig två män som var lärda i läkekonst, och dessa skulle gärna få se till Torkels skada. Men i gengäld vill han då gärna att det instängda tornet måste få komma ner och oskadda gå vart det ville, ty det var tungt, sa han, att veta de plågas av hunger och törst. Ni får gärna för mig komma ner så snart ni önskar, sa Torkel. Det är vad vi har försökt förmå dem allt sedan vi tog denna stad, men det har trilskats envist trots våra råd, och det är de som slagit sönder min arm. Hälften av sina skatter i tornet får de lämna åt oss. Det är ringa bot för min arm och för all förtret det vållat. Sen kan det gå vart det vill. Snart nog kom alla nu ner från tornet, bleka och tärda. Några av dem grät och kastade sig för biskopens fötter. Andra ropade efter vatten och föda. Torkels män blev misslynta vid att finna att föga av värde fanns i tornet. Men de gav dem att äta och gjorde dem ingenting för när. Orm kom förbi en vattenho där många av dem som varit i tornet stod och drack. Bland dem var en liten skallig man i prästkappa med lång näsa och ett rött ärr över gässan. Orm stirrade i häpnad, gick fram och grep tag i honom. Dig ser jag gärna igen, sa han, och jag är dig tack skyldig sen sist vi sågs.
Men det är oväntat att möta kung Haralds läkare här. Hur har du kommit hit? Hit har jag kommit från tornet, svarade broder Willibald vredjat. Där jag måste sitta i 14 dagar för våldsmäns och hedningars skull. Jag har mycket att tala med dig om, sa Orm. Följ med mig ska du få mat och dryck. Jag har ingenting att tala med dig om, svarade broder Willibald. Ju mindre jag ser av daner, desto bättre. Så mycket har jag lärt mig nu. Och mat och dryck får jag på annat håll. Orm blev rädd att den lille prästen i sin ilska skulle löpa ifrån honom och försvinna. Han lyfte därför upp honom och bar honom med sig i det han lovade att inte ett ont skulle hända honom. Broder Willibald spjärnade ivrigt emot och röt strängt att han ville bli släppt och att spetälska och ond sårnad var minsta straffet för den som bar hand på en präst. Men Orm bar in honom i ett hus som han valt sig efter stadens stormning, där det nu endast fanns några sårade av hans skeppsfolk och ett par gamla kvinnor. Det syntes på den lille prästen att han var utsvulten, men när kött och öl ställts fram satt han en stund orörlig framför fat och kanna och såg på födan med förbittrad min. Därpå suckade han och mumlade någonting för sig själv, gjorde korstecknet över födan och började äta glupskt. Orm fyllde i hans ölkanna och väntade tålmodigt tills han stilla sin hunger. Det goda ölet förmådde inte mildra hans min och det kom ingen blidhet i hans röst. Men han fann sig nu att svara på Orms frågor och snart talade han med iver. Han hade undsluppit från Danmark samman med biskop Poppo när den onde okristne kung Sven kommit mot Gällingen för att förgöra alla Guds tjänare där. Och biskopen satt nu svag och skröplig hos abboten av Westminster och sörjde över sitt förspilda verk bland danerna. Men detta, trodde broder Willibald, var kanske inte så mycket att sörja över när man tänkte rätt på saken. Ty säkerligen var allt som skett ett tecken från Gud att människorna i Nordlanden alls inte borde omvändas, utan hellre lämnas i ro till att själva förgöra varandra med sin ondska, som i sanning var utan gräns. Och han själv tänkte för sin del aldrig mera syssla med omvändelseverk bland det folket. Det var han redo att vid Kristi kors och pina högt förkunna för vem som ville höra på, om det så vore själva ärkebiskopen av Bremen. Han tömde sin kanna med blixtrande ögon och smackade och sa att öl var nyttigare än kött för den som svultit länge. Orm fyllde i mer åt honom och han fortsatte sin berättelse. När biskop Poppo fått höra att danska vikingar var i land på östkusten hade han velat skaffa sig pålitliga nyheter från danavälde. Huruvida ännu några kristna funnits i livet där och om det ryktes av sant som förmedlas kung Harald dött samt annat sådant. Men biskopen själv hade känt sig allt för svag för sådan farlig färd, därför hade broder Willibald måste resa. Biskopen sa mig att jag skulle löpa ringa fara bland hedningarna även om det vore i sitt raseri. Jag skulle vara välkommen bland dem som läkare och kanske redan skattad av många som sett mig i kung Haralds gård. Jag hade mina egna tankar om detta. Jag känner er bättre än vad han kan göra som är för god för denna världen. Men det är inte tillbörligt att säga mot en biskop i sådana ting och därför gjorde jag som han ville. Jag kom trött till denna stad en kväll och efter aftonsången lade jag mig att sova i kyrkans härberge. Och där väcktes jag av skrik och tjock brandrök och människor kom springande halvnakna eldsken och ropade att djävlarna var över oss. Det var inga djävlar utan värre än så. Och det syntes med föga lönt att gå emot dem med hälsningar från biskop Poppo. Jag kom undan med de andra upp i tornet och där skulle jag för gotts och alla de andra också om inte Gud frälst oss ur vår nöd denna heliga pingstdag. Han nickade och drack och såg på Orm med trötta ögon. Det är 14 dagar sedan och det har inte varit mycket med sömnen sedan dess. Och kroppen är svag. Nej, svag är den inte, den är stark. Lika stark som anden, men inte hur stark som helst. Så vad får du sedan, sa Orm otåligt. Vet du något om Ylva, kung Haralds dotter? Så mycket vet jag, svarade broder Willibald utan tvekan. Och hon kommer till helvetet för sin störskhet och vrånghet, om hon inte snart bättrar sig. Och vem kan vänta bättring hos en dotter till kung Harald? Är du ilsken på kvinnor också, sa Orm. Vad ont har hon gjort dig? Det gör ingenting vad ont hon gjort mig, sa den lille prästen bittert. Fast det är sant att hon kallade mig en
skallig gammal uggla när jag botade henne med Guds vrede. Hotade du henne, präst? Sa Orm och reste sig. Varför hotade du henne? Hon skrek att hon tänkte göra som hon ville och gifta sig med en hedning om så världens alla biskopar ströttade emot. Orm grep sig i skägget och stirrade stort på honom och satte sig igen. Det är mig hon ska gifta sig med, sa han stillsamt. Var finns hon? Men på den frågan fick Orm inte ett svar den kvällen. Ty broder Willibald sjönk långsamt ihop över bordet och med huvudet mot sina armar somnade han där han satt. Orm försökte få honom vaken igen, men det ville inte lyckas. Och till sist bar han honom till sovbänken och la honom där och bredde över honom. Han märkte med förundran att han tyckte om den lille folkilskne präst. Men sedan han suttit en god stund ensam vid sitt öl utan att känna någon sömnighet blev hans otålighet allt för svår och han gick fram till bänken och riste hårt i den sovande. Men broder Willibald endast vände sig i sömnen och mumlade med knarrig röst. Värre än jävlar. 5. När den lille prästen omsider vaknade nästa morgon var han något mildare till lynnet och såg inte ut att trivas illa där han fann sig. Och Orm dröjde inte med att få reda på allt han visste om Ylva. Hon hade flytt samman med biskopen hellre än att bli sittande hemma under sin broder Svens styre. Och nu hade hon varit med honom över vintern i stor otålighet att få återvända till Danmark så snart goda nyheter hörts därifrån. Men nyligen hade ett rykte sagt att kung Harald dött fördriven. Och Ylva hade då börjat tänka på att resa norrut till sin syster Gunhild som han gift med den danske jarlen Palling i Northumberland. Biskopen ville inte att hon skulle ge sig åstad på en sån farlig resa, utan hellre att hon skulle gifta sig med någon storman i landet som han kunde hjälpa henne att välja. Men vid sådant tal vitnade hon av vrede och for ut i tillmälen åt vem som helst om det så var själva biskopen. Detta var vad den lille prästen hade att säga om Ylva. Orm hörde gärna att hon kommit undan kung Sven och hans män, men det var tungt för honom att inte veta någon utväg att nå henne. Han hade också bekymmer av det slag han fått över nacken och den verk som ännu satt kvar. Men broder Willibald drog föraktfull på munnen åt detta och sa att den sortens skalla höll för mer än så. Därpå satt han blodiglar bak öronen på honom så att han snart kände sig bättre. Tankarna på Ylva kom då för honom allt mera. Helst skulle han vilja förmå Torkel och de andra till stort plundringståg mot London och Westminster för att så kunna komma åt henne. Men mellan hövdingarna och sändebuden hölls nu långa överläggningar om kung Ethelreds gåva. Och hela hären satt sysslolös i förväntan och åt och drack under mycket ordande om vad en så stor konung rätteligen kunde börja betala. De båda gamla biskoparna strävade manligen för sin sak och talade mycket emot de summor som hövdingarna tyckte vara lämpliga. De ville gärna lära dem, sa de, att det fanns värdefullare ting än silver som icke vore av denna världen. Och att det för en man med stor rikedom var svårare att nå himmelriket än för en oxe att gå genom ett rökfång. Hövdingarna lyssnade till detta och sa att de var villiga att ta på sig skadan samman med nyttan och att det finge bli vid den summa de begärt. Och om det förhöll sig så som biskopen sagt med himmelriket och rökfånget tyckte de sig bli kung Ethelred till god hjälp genom att åta sig en del av hans tyngande gods. Med mycket suckan fick biskoparna öka sitt bud och man blev till sist ensam summan. Varje man i flottan skulle ha 6 marker silver utom vad som redan vunnits vid plundring. Varje styrman skulle ha 12 marker och varje skeppshövding 60. Och Torkel och Gudmund och Justein skulle vardera ha 300 marker. Biskoparna sa att detta var en sorgens dag för dem, att de knappast visste vad kungen skulle säga om en sådan summa, så mycket mera som han samtidigt hade andra underhandlare hos en norsk hövding vid namn Olav, Tryggves son, som med en flotta plundrade på sydkusten. Det vore ovisst, sa de, om ens kung Ethelreds skatter skulle kunna räcka till allt detta. Vid denna nyhet blev hövdingarna ängsliga att de begärt för lite och att norrmännen skulle komma före dem. Sedan de överlagt sinsemellan om detta sa de till biskoparna att de stod fast vid vad som beslutats, men att biskoparna nu borde skynda sig till kungen för att hämta silvret och att de skulle ta det illa
om norrmannen fick ut sitt först. Biskopen av London, som var en vänlig och leende man, nickade vid detta och lovade att det skulle göra sitt bästa. Men det är märkligt, sa han, att se så tappra hövdingar oroa sig för denna norske hövding, vars flotta är mindre än er. Vore det inte en god sak för er att ro ner till sydkusten, där denna hövding håller till, och snabbt komma över honom och vinna alla hans skatter? Han har kommit upp från Bretagne med sköna skepp, och det sägs att han vunnit mycket där. Detta vore ett sätt att ytterligare öka den kärlek som min herre konung hyser för er, och sedan skulle det gå lätt för honom att utdela den stora gåvan när han inte hade denne norrman att också ställa till freds. Torkel nickade och såg tveksam ut, och Gudmund skrattade och tyckte att detta tål att tänka på. Jag har aldrig varit ihop med norrmän, sa han, men alla vet att det vid möten med dem blir god strid och mycket att berätta. Hemma kring Bråviken säger många att det knappt finns andra än östgötar som är deras övermän, och det kunde vara gott att få den saken prövad. Och bland mitt folk har jag bärsärkar från Åland som börjar säga att denna färd ger dem gott byte och det bästa öl, men endast föga strid, och sånt är ovant för dem, säger de. Torkel sa att han varit ihop med norrmän, men inte hade något emot att möta dem igen om man bara fick sin arm i lag. Det här kunde vinnas både ära och rikedom. Men just en skrattade högt och tog av sig hatten och kastade den på marken framför sig. Han bar alltid en gammal röd hatt med breda brätten när han inte var i strid, emedan hjälmen skavde honom. Se på mig, sa han. Jag är gammal och skallig. Och där åldern finns, där finns visheten. Det kan märkas nu. Er båda, Torkel och Gudmund, kan gudsmannen locka med sin slughet, men inte mig. Jag är vis, liksom han själv. För honom och hans kung vore det gott om det kunde få oss att slåss med norrmannen och förgöra varandra. Därmed skulle han vara oss kvitt och inte behöva öda silver på dem som blev kvar. Men därav skall intet bli om jag får råda. Både Gudmund och Torkel fick erkänna att de inte tänkt på detta och att Justen var den klokaste, och sändebuden fann att intet mera stod att uträtta. De röstade sig därför att återvända till kung Ethelred för att säga hur allt avlupit och få silvret ärlagt så fort som möjligt. Men dessförinnan klädde de sig nu i sina skönaste ornat och tog sitt följe med sig och drog ut till fältet där striden stått. Där läste de över det döda som nu låg halvt dolda av frodvuxet gräs. Under deras kråkor och korpar kretsade i rymden i tallös flock och skriade strävt över att det blivit störda. 2. Om andliga ting. 1. Det rådde stort jubel i hären sedan det blivit bekant vad som gjorts upp mellan hövdingarna och sändebuden. Alla berömde hövdingarna för denna handel och prisade kung Ethelred som den bästa av alla kungar för fattiga sjöfarare från Nordlanden. Det glammades och dracks och rådde stor efterfrågan på feta får och unga kvinnor. Och kunniga män satt tankfullt tillsammans vid eldarna där fåren stektes och försökte räkna ut vad summan skulle bli för varje skepp och sedan för hela flottan. Detta fann de svårt. Och det blev ofta ordväxling om vem som kommit rättast i sin räkning. Men alla var ense om att ingen människa skulle kunna tro att så mycket silver fanns i världen, utom kanske hos kejsaren i Miklagård. Somliga fann en sak att anmärka på, nämligen att styrmännen fått så stor lott, fast deras syssla var lätt och de aldrig behövde sitta vid årorna. Men styrmännen själva tyckte att varje rättänkande man kunde inse att det var det enda som kunnat vara värda mera. Fast ölet var rikligt och starkt och larmet stort, kom det dock inte ofta till allvarlig tvist om dessa ting. Ty alla kände sig nu rika och fann livet gott och var därför mindre snabba än eljest att gripa till vapen. Men Orm satt mörk i grubbel samman med den lille prästen och tyckte att få människor kunde ha det besvärligare ställt än han. Broder Willibald hade funnit mycket att göra, ty det fanns gott om sårade män att se till. Och detta ägnade han sig med allvar och nit. Han fick också se på Torkels arm och hade en hel del att säga om biskoparnas läkare och deras sätt att sköta den. Det ställde sig svårt för honom att tro någon annan om förstånd och insikt i läkekonst. Han sa att han tänkt resa samman med biskoparna, men Orm var ovillig att släppa honom ifrån sig.
Det är en god sak att ha en läkare till hand, sa han. Och det kan vara riktigt som du menar att du är den kunnigaste av den sorten. Det är sant att jag gärna skulle vilja sända dig med bud till Ylva, kung Haralds dotter. Ty du är den enda bud jag vet att sända. Men då finge jag aldrig se dig igen för det hat du hyser till oss nordmän och finge aldrig veta hennes svar. Och därför sitter jag nu utan att veta med någon råd så att både matlust och sömn börjar tryta. Tänker du behålla mig som fånge här, frågade broder Willibald förtrytsamt. Ändå heter det ofta hos er att er ordhållighet är lika stor som ett mannamod. Och alla vi som var i tornet fick löfte att fritt gå vart vi ville. Men det har du kanske glömt. Orm stirrade dystert framför sig och sa att han inte hade lätt för att glömma någonting. Men det är svårt att släppa dig, fortsatte han. Ty det är som om du vore en hjälp för mig, även om du ingenting kan göra i detta. Men du är en klok man, lille präst. Och hör nu på vad jag säger. Om du vore i mina kläder och hade det så ställt som jag nu har, vad skulle du då göra? Broder Willibald smålog och såg vänligt på Orm och skakade på huvudet. Du ser ut att vara mycket fäst vid denna unga kvinna, trots hennes svåra lynne, sa han. Och detta är ett märkligt ting. Ni gudlösa våldsmän tar ju gärna kvinnor som det faller sig utan att hänga huvudet för någon särskild. Är det för att hon är en kungadotter? Hon kan inte ha något arv att vänta, så som det gått för hennes fader, svarade Orm. Och därav kan du veta att det inte är rikedom jag fikar efter, utan henne själv. Men att hon är av god ett skadar inte, jag är av god ett själv. Det kan vara att hon givit dig en kärleksdryck, sa broder Willibald, så att det är den som ger sån stadga åt ditt tycke. En gång gav hon mig att dricka, sa Orm, och aldrig sedan. Och det var första gången jag såg henne, och det var köttspad. Men därav fick jag knappt något i mig. Hon blev ilsken och slängde kanna och spad ifrån sig. Och det var du själv som sagt till att spadet skulle kokas åt mig. Jag var inte med när det koktes och bars in, sa broder Willibald tankfullt. Och för en ung man behövs inte mycket av en sån dryck, när kvinnan själv är ung och välskapt. Men om hon lagt trolldom i spadet, då står det inte att ändra. Det mot kärleksdrycker finns ingen annan bot än kärlek. Det säger alla de lärdaste läkare från gamla tider. Det är den boten jag söker, svarade Orm. Och nu frågar jag dig om du har något råd att ge mig i detta. Broder Willibald lyfte undervisande pekfingret och talade med faderlig min. Det finns endast ett att göra när en människa har det svårt och inte vet sig någon råd. Och du, stackars avgudadyrkare, har det illa ställt där. Det är det som finns att göra är att bedja Gud om hjälp, och det kan du inte. Brukar han ofta hjälpa dig, frågade Orm. Han hjälper, men jag ber om vettiga ting, svarade broder Willibald med bestämdhet. Och det är mer än dina gudar gör för dig. Han hör inte på om jag klagar över små saker som han tycker att jag gott kan stå ut med. Och jag har själv sett den helige gudsmannen biskop Poppo när vi flydde över havet ropa ivrigt både till Gud och till Sankt Peter att få hjälp för sin sjösjuka utan att bli hörd. Men när jag var med de andra i tornet här och hunger och törst och hedningarnas svärd hotade oss och vi ropade till Gud i vår nöd, då blev vi hörda. Fast det inte bland oss fanns någon som var så god inför Gud som biskop Poppo. Då kom sändebuden till vår räddning. Och det må vara sant att det var sändebud från kung Ethelred till krigshövdingarna. Men det var också sändebud som Gud sänt ut till vår hjälp för våra många böners skull. Orm nickade och erkände att detta kunde vara rimligt nog eftersom han själv sett hur det gått till. Och nu begriper jag bättre varför det inte ville gå att röka ut er ur tornet, sa han. Det kan ha varit Gud eller någon annan ni ropade till som let en vind komma och driva undan röken. Broder Willibald svarade att det var alldeles så det förhöll sig. Det var Guds finger som låtit sådan djävulskap gå om intet. Orm satt i tankar och drog sig tveksamt i skägget. Min mor har blivit kristen nu på gamla dagar, sa han. Hon har lärt sig två böner och de använder hon ofta och håller dem båda för att vara goda.
Hon säger att det är de bönerna som gjorde att jag blev i liv och kom hem till henne igen ur många farligheter. Fast kanske Blåtunga och jag själv gjort vårt till i den saken. Och du också, lille präst. Nu kunde jag ha god lust att själv be Gud om hjälp när han säger